Hej! Välkomna ut till Tyrestaskogen kan vi säga. Tyresta naturreservat och Tyresta nationalpark. Vi ska ut på en liten weekendvandring längs ett pärlband av sjöar som det heter i guideboken. Det är lite nästan sjöbingo här. Försöka gissa om ni vill hur många sjöar som finns i Tyresta. Vi kom ner till Tyresöflaten. Jag steg av bussen. Nu ska jag bara gå bort här och pricka av Långsjön också. Innan vi vandrar in djupare mot nationalparken. Då kommer vi fram här till en gammal ruin. Ruinen efter ett torp. Torpet i Uppsätra. Med rötter, anor från 1600-talet. 1647 närmast det första gången. Och då var det bostad åt arbetare vid Vättingefallets industrier. Som ligger framme vid Nyfors som vi kommer att komma fram till om några kilometer. Vandring genom skogen. Marken brukades till 1950-talet. Efter att ha stått öde i många år revs byggnaden på 60-talet. Det är tråkigt. Ja, men det är häftigt. Rejäla grundstenar. Ja, det finns en del riktigt mäktiga ekar här. Stora, fina, häftiga. Här runt gården. Nu går jag på kanten av Tyresöflaten. Jag vandrar på fin skogssteg här som klättrar lite upp och ner. Det är mitten av april just nu, verkligen vår i luften. Fåglarna sjunger. Inte minst koltrasten som har fasligt hå. Det är sjöfågel på sjöarna. Lite skir grönska har börjat komma på. Lite buskar framför allt. Det är blommor, så att det är en väldigt fin tid på året innan myggen kommer. Ja, nu finns det ovanför sjön här fortsatt lite större. In på Sörmlandsleden. Trevligt. Fint, välmarkerat. Kommer vi fram snart här till en av de lite finare utsikterna på den här turen. En liten bergknalle här med jättefin utsikt ut över sjön. Jag bara leta mig upp på berget först. Ja, där man får känna pulsen gå upp lite. Klättra upp och ner. Ja, härligt.
Så där, då har passerat bergknallen med utsikten och i princip vandrat runt Tyresöflaten 4 kilometer ungefär. Och nu på väg ner mot Nyfors eller Vätterströmmen som den heter också. Det har varit ett gammalt industricenter förut. Det var ju lite begränsat med platser i södra Stockholm där man hade bra vattenkraft. Men här flöt det på, så här kunde man ha industrier. Jag ska gå ner och titta här lite vad som finns där. Lots of creaking on the wall. Swallowtail heeds an urgent call. And the last of the frost will thaw. Reborn in the warm of the spring. I recall everything. Ja. Passerade Albysjön där, det var sjö nummer 3. Och jag kom fram till Övre Kärret. Det är en anlagd sjö faktiskt från början. Anlades som jag läste rätt för fågeljakt. Men jag vet inte om det jagas så mycket nu, men i alla fall det ska vara ett eldorado för fågelskådare. Ska vi se om vi får se något spännande. Jag tänkte ta lunch här snart också. Ja, det levererade på fågelfronten över Kärret. Galna gäss som flyger runt här. Så dåligt skilja gäss åt. Men det är gäss och det är sothöna och det är sångsvanarna sjunger här för fullt också. Och då är det en trana som gömmer sig i vassen. Så att en i alla fall, men den var lite skygg. Jag har inte dansat något. Nu ska det bli riktigt gott med lite käk här. Det tog lite längre tid än planerat där. Det gick lite fel också. Det har gått en 7-8 kilometer nu kanske. Tyresta och skogen då. Jag tycker det är en fin beteckning på det här området. Man räknar in både Tyresta naturreservatet och nationalparken. Och väl lite områdena runt omkring också. Det är ju ett väldigt fint, ett av de mest säregna och värdefullaste områdena har det sagts i landet faktiskt. Inte minst eftersom det ligger så nära en miljonstad. Man har så här stort orört område så nära Stockholm. Mig tar det då 20 minuter och så är vi en entré med buss. Det här är en ganska ung nationalpark. Inrättades som nationalpark först 1993. Det var den 23 av Sveriges nationalparker. Totalt 4700 hektar urskog, gammelskog, skogsbrandsområde då efter den stora branden som var. Vi ska in på brandområdet lite senare. Det finns också sprickdal, kust, vattendrag, myrar och inte minst sjöar. Och den här turen då ska vi försöka bocka av som är alla i princip sjöar som finns i nationalparken och naturreservatet. Det finns eventuellt någon på kanten som vi inte kommer ihåg. Det är lite olika regler i nationalparken och naturreservatet. I nationalparken får man till exempel bara övernatta vid eldplatserna. De är inte jättemånga så att man kollar upp först. I naturreservatet däremot går det bra att bo. Däremot får man bara elda på de här färdigställda platser. Så att
Det blir nog ingen eld idag. Jag tror jag ska bo i skogen i naturreservatet. Se om det är klart. Så kan jag äta soppa på något värdigt sätt. Kanske lite liten själ. Därifrån. Ja, lämnar vi över kärret och så sakta börjar leta oss in oss lite djupare in. Så känner jag att det blir i alla fall in i nationalparken, i parken, eller Tyrestaskogen ska jag säga. Vi är snart inne i nationalparken. Mot Tallarnas rike. Det har varit lite mer kärr och blandskog och sådär. Nu rör vi oss mot tallarna. Nu har vi tagit oss in i själva nationalparken. Jag är på väg ner mot Långsjön. Här finns ett av vindskydden. Man får tälta och övernatta in i parken. Jättefint. Men innan vi kommer fram till Långsjön så ska vi hålla lite utkik. Här är det välskyltat och vältrampat. Men vi ska göra en liten avstickare. Och bocka av en liten pärla till sjö. Dit inte går någon markerad led. Den ligger alldeles här inne på vänster sida när man kommer ner. Här är det väldigt hög John Bauer-känsla kan jag säga. Här när urberget har spruckit. Mäktiga krafter. De öppnar i guideboken Vandra i Tyresta för att ingången till Bergakungens sal kan ligga här bakom. Och ja, kan man. Skulle man kunna tänka sig. Jodå, här glittrar mellan träden. Här ligger den lilla källsjön Trehörningen inbäddad bland tallarna. Ja, Långsjöns vindskydd. Lite på gränsen till slitet, men väldigt fint, charmigt. Location. Så utsikt från vindskyddet. Ut över Långsjön. Superfint. Och länge sedan hann det inte vara folk här så jag är nästan sugen att stanna, men ska vi inte göra. Ska vi där mot Stensjön. Längs den fina sjön, men det är ju väldigt fint också. When the sage brings the bride of spring, morning girl and the sparrows sing, through the light that the sun will bring, reborn. Jättefin vandring här längs Långsjön. Långsjön ligger i en av de tydligaste sprickdalarna här. En sprickdalssjö kan man säga. Man är kanske omgiven av sån här fin hällmark. Eller på den här sidan är det fin hällmark. Andra sidan är det här säregna brandområdet. Den som inte minns det så härjade ju för 25-26 år blir det sedan nu. 1999 i alla fall. En av de största skogsbränderna i modern tid i Sverige. I nästan en vecka här. Och gick åt väldigt mycket skog. Man ser det fortfarande tydligt i landskapet att det är liksom som att det är lite mer sly där. Att det har inte riktigt repat sig. Ja, då har vi faktiskt, utan att det knappt märktes, kommit fram till Mörtsjön. Ligger här bakom. Ligger också inklämd mellan bergen här i skrevan, i sprickdalen. En lite mindre sjö. Letar sig vattnet här ner
Åvaån. Havsörningen hoppar fram, hoppar upp för att leka. Här är ganska dramatiskt när berget reser sig upp. Det är en hel del stockar som har ramlat som man får klättra över eller förbi. Tagit oss genom skogen från Mörtsjön ner till nästa stad, sjön nummer 8 på turen tror jag. Stensjön. Lite liksom mitt i nationalparken. Nationalparkens centrum kallas det ibland. Nu ska vi försöka hitta den fantastiska fornborgen som är här. Stensjöborg har den kallats. Fast en skylt. Här på berget vid Stensjön ligger en mycket sevärd fornborg. Stora mängder sten har brutits upp och lagts i murar på bergsluttningen. Var det som försvar mot fiender eller för att avgränsa en helig plats för religiösa riter? Utsikten över Stensjön är mäktig. Kanske användes Stensjöborg för religiösa högtider i samband med viktiga dagar i kalendern. Var marken förbjuden att beträda för oinvigda? Var det gudinnan Nertus, moder jord, som dyrkades här? Hon som romaren Tacitus skrev om 100 år efter Kristus. Men det är så stor försvarslinje att det hade krävt så mycket människor att det är det som gör att de, för att försvara den, att de tror att den kanske inte var just militär. Ja, väldigt häftig plats där. Väldigt läcker. Särskilt nu så här på våren när man sitter och hör och ser fåglarna så mycket nedanför våra låda. Simmar runt på vattnet och flyger runt här och gasta. Så, nu jag går längs kanten på sjön ner till Stensjödal. Där finns Tyresta nationalparks enda hus. Vi tar en titt på. Kanske ta lite vatten i brunnen. Och sen går lite lägerplats. Nu ner från borgen. Här nedanför på den nordöstra sidan av Stensjön. Här finns en grillplats. Och här finns det en skylt med ett tält. Så jag tolkar det som att här fanns det inget vindskydd. Men jag tolkar det som att här får man också slå läger om man vill. Trevligt, kan man elda, kan man köpa ved. 40 kronor famnen. Stensjödal, 2,4 kilometer. Vi kör. Då är det nog lite klättring till början med. Uppvärmer lite. Jo. Då träffade vi på, det finns en liten bit brandområdet på den här sidan av Stensjön. Man märker direkt hur karaktären skiftar från den här fina hällmarksskogen med tallarna som har stått länge till nästan lite buskageliknande. Sen alla de här träden som ligger också, bara hällarna. Och drar dimman in också. Lite dimma här, skulle bli lite dimma över natten. Så den är lite mer spöklikt. Skogen kom tillbaka. Och Stensjön övergick via ett litet sund där. Ska lite. Jag vet inte exakt hur det ser ut, men övergick i alla fall i nästa sjö som ligger här nere. Det blir sjö nummer 9 på turen. Den heter Lanan, sjö nummer 9.
Och vid den södra änden av lanan finns ännu ett vindskydd och en eldplats. Så att kan man också slå läger om man vill. Jag hör röster därifrån så att det är någon som har gjort. Det ser gemytligt och fint ut. Sjö nummer 10, Nedre Damm i Stensjödal. Ligger bredvid karaktäristiska Mjölrenbostaden, enda huset inne i själva nationalparken. Byggt i slutet av 1700-talet av någon vetenskapsman. Sen har det fram till 1900-talet arrenderats som Mjölner. Nu kan man hyra det faktiskt av stiftelsen. Ute på brandområdet igen och uppe lite högre. Här ser man verkligen det är som en djungel av sly fortfarande. Och så de här gamla tallarna som sträcker sig som spökfingrar eller någonting. Särskilt nu med dimma så blir det spöklikt slydjungel. Sådär känslan. I alla fall bra markerat. De har satt upp såna här pinnar som sitter fast i berget, så att annars så brukar markeringar sitta i träd, men det har inte funnits en träd där stora på 25 år. Inte så många i alla fall. Men jag behöver ju träd till min hängmatta, så det är bäst att jag hastar på. Tills jag hittar någonstans som det finns lite skog. Jag har lämnat stigen. Precis kommit utanför nationalparken. In i naturreservatet, så att då kan jag börja leta efter stora träd. Eller ja, de behöver inte vara jättestora, men orötta. Så. Lite bräska här. Där. Det är fint om det. Det behöver inte vara platt under, men det behöver inte vara superduper skräpigt heller. Som det var här. Jag tycker det ser lite mer clean ut här framme, så att jag ska hoppa över någon lite halvuttorkad bäck utan att fastna. Oj, det var ganska stor. Här får det bli. Varför ändra på ett vinnande koncept? I ain't never felt the kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I say a little more. And if we settle down, we don't have to settle down. Don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time and we may change our mind. I can tell good things when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. You can be so restless in your sleep. I ain't going nowhere, always feels so very right. When you find good love, there's no one but you. Tog det här köket var lite låga. Den här brännaren. Och en lite mysfaktor fast man inte får upp eld, tänker jag. Om någon undrar varför jag inte tog mitt allra lättaste. Lax och pasta. Gott.
Skål, välkomna då. Ja, fin dag. Ute på stigarna i Tyresta. Stor variation, fina stigar. Det är ju någon liten bit grusväg och ibland är det lite stökigt i terrängen och sådär. Men på det stora hela väldigt fina kvaliteter. Man kan diskutera den här lägerplatsen i och för sig, fast jag ska inte klaga. Man skulle kunna sitta vid vattnet eller på ett berg och sådär, men samtidigt så många dagar man sover in i stan, så att få sova bland fina granarna. Precis på gränsen till brandområdet här. Lyssna på fåglarna den här tiden på året, det är jättefint. Vad de låter. Se hur det går att sova i natt. Det blir spännande. Ja, nu faller väl mörkret. Klockan är om 8:30 kanske. 28. Så att jag tror inte det blir så mycket fler aktiviteter. Det blir nog kanske en liten julbok och ett glas vin till. Det blir ingen IPA-test här när jag är ute och går lite längre. Då släpper jag inte med det, tror jag. Kul att sova lite hängmatta. Vaggas till säng så av granarna. Ställa väckarklockan. Nej, det kanske inte behövs. Fåglarna går igång vid gryningen. Det var mätt snart i alla fall. Det är fint att krypa ner i hängmattan. Morgon. Här såg man gott. Som vanligt. Det är ingen regn. Det dimma i natt. Det har nog varit lite fuktigt, ser man. Men inget som märktes i sovsäcken egentligen. Sovit som en stock. Men nu börjar vi suga på lite kaffe. Det är väl det besvärliga med hängmatta. Det här trixandet i och ur. Det är lite bökigt. Men å andra sidan, man sover väldigt bra, väldigt platt. Det hade varit besvärligt att hitta en tältplats här. Det hade säkert gått, men det var lite fuktigt och det är ganska stökigt på marken. Lite knöligt och buckligt. Så att hängmatta kändes som ett bra alternativ. 10 sjöar igår. Ska se hur många vi hittar idag. Ja, ska försöka göra det här klivet då. Och jaha, halvt ihopplockad. Jag måste ha kaffe också. Vad tänker jag på? Alltså, det får vi fixa. Ölkorv. Breakfast for champions.
Så, då ser jag stigen igen. Väg ut ur buskaget här. Ska vi vandra. Kommer ut på västra sidan av Stensjön och ska fortsätta lite bit norrut och sen ta av västerut. Det är ju väldigt fint här. Nere vid sjön, väldigt fint. Ja, någonstans här mellan Stensjön och Mörtsjön, eller på väg mot Långsjön, så då tar vi av nordväst, eller vänster om man så vill, mot Årsjön, som är en annan av de lite större sjöarna i nationalparken, där det finns en ganska stor lägerplats. 3,8 kilometer via brandområdet bland annat. Kör vi! Ja, jättefin vandring här längs bäcken som letar sig ner mot Stensjön. Små fall och pooler. Ja, kanske börjar nå toppen nu, för det var lite större damm. Jag vet inte om det är bävrarna som har byggt det. Spår efter mycket bäveraktivitet här. Det var lite större, dammliknande. Jag tror inte vi får räkna in det på sjökontot riktigt, men fint i alla fall. Särskilt det är fortfarande lite dimma här över skogen. Det är trollskt. Ja, det är en stor bäverhydda där. Kanten av dammen. Riktigt stor. Efter. Sällan sett någon sån distinkt och tydlig. Skulle man egentligen vilja hänga kvar ett tag. Sen dyker upp någon bäver. Efter trevliga bäckravinen måste jag säga, så då kom brandområdet tillbaka, så att nu cruisar jag mellan hällarna här genom snårskogen på väg mot Årsjön. Det ska bli fint, där finns det gamla tallar och en av de finare plattorna faktiskt i nationalparken, tycker jag. When the sage brings the rite of spring, moaning dove and the sparrows sing, through the light that the sun will bring, reborn. Plots are creeping on the wall, swallowtail heeds the northern call, and the last of the frost will thaw, reborn. In the warm of the spring, I recall everything once more. Ja, då glittrar Årsjöns vackra vatten nedanför oss. Kom fram här genom skogen. Det är den första nya sjön för idag. Sjö nummer 11 på den här turen. Jättefin sjö. Given av hällmarker och jättefina tallar. Det är väl här de är upp mot 350 år. Här runt omkring här nere. Så nu tittar vi, så jag går runt den norra änden och sen vandrar söderut längs den västra sidan, som ligger lägerplats en bit ner. En ganska stor populär lägerplats med eldplats och bra med utrymme om jag inte har fel för ett tält och så. Ja, vandrar jag på sidan av
Årsjön Sörmlandsleden faktiskt. Men här är det dags att ta av en kortis in i skogen för att bocka av sjö nummer 11, tror vi kommer ner här. Här framme ligger Gammeldammen, en fin liten kärn. Eller damm då kanske man får tro namnet. Gammeldammen, sjö nummer 12 i samlingen. Då går vi vidare. Tillbaka till Årsjön. Så man kommer ut i rätt riktning kanske. Vi går tillbaka. En promenad ner mot södra sidan av Årsjön. Och tallarna här kan tydligen vara 3 till upp mot 400 år gamla. Så att det är riktigt gamla, vackra, fina, knotiga tallar som står här vid den spegelblanka ytan. Krusar lite, ja, för att det är änder som simmar. Vi södra i lägerplatsen det fanns dass, vindskydd. Det märktes att den var populär. Redan tält uppsatta, fast det är lunchtid. Nu ska vi bara sticka av en pyttebit åt höger. Här ligger Årsjökärnen, sjö nummer 13. Kommer fram till att gå längs Bylsjön, sjö nummer 14 på turen. Den mest välbesökta i nationalparken. Det står i boken att så gott som med 100% säkerhet sitter det barnfamilj vid grillplatsen och grillar korv. Och det gjorde det. Jag gick förbi. Så att, ja, rätt där. Snyggt. Ja, det var mycket folk runt Bylsjön. Enligt förväntan. Det är så lättillgängligt och fint här. Man kan, till och med en barnvagnslinga man kan gå med barnvagn har gjort. Men sen tog jag på något som heter Hällmarksslingan. Och då har jag plötsligt glesnade av direkt. Jag har gått en liten stund här. Jag har inte mött någon än så länge. Ska vi gå där ett par kilometer innan vi börjar så smått närma oss byggda trakter. Hällmarksslingan var det häll. Till Hällenbäck. Och Sabaton sjöng. Med vattnet, skiner i solen också. Jaha, sista rycket då. Se om vi får några fler sjöar. Boken säger det, men de svåra kan vara lite svåra. Sista kan vara lite svåra. Vi får se. Ja, då på väg ut ur nationalparken efter 26-27 kilometer sådär. Och på väg mot Svartbäcken där bussen går. Men enligt det här turförslaget då, så ska det gå att bocka av ytterligare 2-3 sjöar på vägen här, så att vi får se. Just nu går turen på en liten trivsam skogsväg, höga granar.
sidan här. Och på väg man mot Lycksjön som ska ligga här nere. Kommer vi fram på en glimt av Lycksjön. Blir det sjö nummer 15 då på den här turen. Funderade lite på om vi skulle se i alla fall en sjö till mellan grenarna, men man behövde nog klättra upp på ett berg där för att få se. Då kunde man få se 2 till enligt boken. Men jag har en buss att passa, så att jag tror att vi stänger sjöbingot med 15 sjöar på 2 dagar. 30 kilometer ungefär. Härlig vandring genom Tyrestaskogen. Kul att ni ville hänga med. Ha det så bra nu, så ses vi. Hej då! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.